3325, 3411, 4226. Den säger så här. Per väger P kilogram och Kajsa väger K kilogram. Vilken av formen beskriver att Per väger 12 kilogram mer än Kajsa? Så det skulle göra så här först. Per är 12 kilogram mer än Kajsa. Som ni ser här, det finns ingen som säger så. Om jag ska göra en lit. Vad de sa. Per väger 12 kilogram mer än Kajsa. Per 12 är lika med 12 kilogram mer än Kajsa. Precis. Så det ska vara så. Men det finns inte i de här som de har visat. Det finns ingen. Men om jag skulle subtrahera K till båda led. Så får jag P subtraherar K är lika med 12. Så ser jag att det finns en av dem. Och det är det. Så ibland så är det inte lätt att se. Vad är uttrycket eller vad det är kohonen eller vad formen betyder. Så det måste väl lite göra det själv och sen lösa ut den så att ni kan se i en av de alternativ som finns i frågan eller i uppgiften.